Vetenskaplig grund innebär att man söker stöd för det pedagogiska arbetet i relevanta och granskade vetenskapliga studier. Det kräver att man utvecklar sin forskningslitteracitet, det vill säga att man vet var man hittar forskningskanaler som har skolverksamhet som tänkt mottagare. Man måste också med en kritisk blick kunna bedöma om forskningen är relevant för verksamhetens behov. Slutligen behöver man också veta hur forskningens metoder, resultat och slutsatser kan omsättas i den egna praktiken. Lärarens praktiska kunskap är grunden i beprövad erfarenhet. Men det räcker inte. Den egna undervisningen måste på ett strukturerat sätt problematiseras, prövas och dokumenteras. Granskningen av våra erfarenheter behöver dessutom göras av andra lärare. Vetenskaplig grund och beprövad erfarenhet kompletterar varandra och är en förutsättning för varandra i det dagliga arbetet. För att utveckla undervisningen behöver lärare komplettera sina erfarenheter med kunskap från forskning. Samtidigt behöver lärare använda sitt professionella omdöme och sin erfarenhet för att värdera den kunskap som resultat från forskningen ger. Lärare använder alltså vetenskaplig grund i utvecklingen av beprövad erfarenhet, och omvänt används beprövad erfarenhet när man tolkar vetenskaplig grund. Mycket av det som är viktigt i vetenskaplig grund är också viktigt i beprövad erfarenhet. Behovet av systematik med flera inblandade, vikten av att dokumentera samt att arbeta tillsammans i kollegiala sammanhang. Varför ska vi lägga tid på vetenskaplig grund? Ja, först och främst eftersom det står i skollagen. Men det finns också andra orsaker. Kunskapen om utbildning och undervisning utvecklas hela tiden. Om vi inte tillför nya kunskaper riskerar vi att försöka lösa problem, både nya och gamla, på samma sätt som vi alltid har gjort och med samma resultat. Ibland är erfarenhet helt avgörande för att lyckas, men samhället förändras och det kräver att vi stöder vårt arbete på bästa möjliga kunskap. Då behöver vi en vetenskaplig grund att utgå ifrån. Jag tänker att utmaningar kan uppstå när det gäller att finna, värdera och tillämpa forskning i verksamheten. Var kan jag hitta forskning som är riktad mot min verksamhet? Sen handlar det om att värdera det jag har hittat. Hur kan jag undvika teorier som inte är vetenskapliga och bedöma om forskningen är relevant för våra behov? När vi ska tillämpa forskningen behöver vi fundera på hur metoder och resultat kan omsättas i vår praktik. Det handlar om att ha ett vetenskapligt förhållningssätt där vi anpassar metoder till frågeställningar, systematiskt prövar, utvärderar, dokumenterar och kommunicerar erfarenheter. När vi letar efter relevant forskning för att genomföra ett utvecklingsarbete har vi två utmaningar framför oss. Det ena är att all forskning är inte tillgänglig för lärare. Den andra utmaningen är att mycket av den forskning som publiceras är inte riktat mot lärare som målgrupp. Men det finns sammanfattningar där man som lärare kan gå in och hitta information och forskning, i princip det som man letar efter. Ett sådant bra forskningskanal är Skolforskningsinstitutets portal. Där finns många sammanfattningar av internationell forskning i många avgränsade områden. En annan är Skolverket som publicerar rapporter och sammanfattningar. Och sist men inte minst, det är kvotis.se. Ja, det är viktigt att man gör skillnad mellan att värdera studier och att granska studier. Den vetenskapliga traditionen innebär alltid att forskning granskas av flera instanser innan den publiceras. Det behöver vi inom skolan inte hålla på med. Vi behöver däremot värdera forskningen för att se om den är relevant för våra behov. Det är lätt att ta till sig forskning som man tycker passar en egna syften eller egna uppfattningar. Ungefär som att som man ropar får man svar. Men det finns några grundläggande krav som man behöver ställa när det gäller om forskning är relevant eller inte. Det handlar till exempel om vilken typ av samband som forskningen lyfter fram.
Det är sällan direkta orsakssamband, utan snarare att olika företeelser korrelerar med varandra. Då kan man inte dra tvärsäkra slutsatser och finna enkla svar. Det är viktigt att titta på hur omfattande forskningen är, till exempel hur stort underlag den bygger på eller hur lång tid som har studerats. En studie bör också ha stöd i annan etablerad forskning som den refererar till. Man bör dessutom alltid fråga sig om resultaten kan förklaras av kulturella eller strukturella skillnader. Många studier inom utbildning och undervisning är mer eller mindre kontextberoende. Efter vi har hittat och värderat forskning, då hamnar vi i den sista fasen, nämligen tillämpning av forskning. En sak som vi måste börja redan från början är att sammanfatta den här forskningen och gärna ha en lista där vi sätter alla viktiga forskningsrapporter som vi har hittat. Detta kommer att vara den vetenskapliga grunden till vårt arbete och det kommer att vara viktigt i planeringen och genomförandet och utvärderingen av arbetet. Forskningspotentialen ligger i 2S, stödja och störa. Forskning kan stödja och bekräfta vår verksamhet, men det kan också störa. Det kan ifrågasätta och problematisera det som vi gör, vår undervisning och vår praktik. Thank you.